Vi ska titta på diophantiska ekvationer. Och den typ av diophantiska ekvationen ser ut som vi ska studera, den ser ut så här. Och här kan vi ju lösa ut, om vi löser ut y här, så vi får att y är lika med minus a genom b gånger x plus c genom b. Då känner vi igen att det är ju en rät linje. Med våra tidigare kunskap så är det här en rät linje. Och så då kan man ju rita upp det i planet. Jag ritar upp den så här då. Men det kan ju vara vilken princip, vilken lutning som helst då, och gå på. Och så tänker vi oss att vi har kanske y-axeln här. Och x-axeln kanske går så här då. Okej. Så att om vi är intresserade av reella tal, ja, då är lösningen hela den här linjen. Och den får vi fram genom att lösa ut y. Så det här är, här känner vi ju till sen som gymnasiet då, den räta linjen. Men det som är nytt och det som gör det till diophantiskt, det är att vi söker heltal. X och y är heltal. Och en förutsättning här är också att med a, b och c, det är heltal. Så vi har heltal, den ekvationen a, b och c är heltal. Och en diophantisk ekvation, då söker vi x och y som är heltal. Och det här gör problemet svårare. Nu söker man speciell typ av lösningar. Och i det här, den här figuren, så ser man, hittar man heltalslösningar. Det är när våran linje skär rutnätet. Skär ett hörn i rutnätet där. Så vi har heltalspunkter. Det kommer finnas en här borta, men vi ser inte riktigt rutnätet här. Men det kommer följa samma mönster. Så det är det som är med som en diophantisk ekvation. Det är en vanlig sån här uttryck som ger oss en linje, men vi söker heltalspunkter. Vi söker alltså punkter där den här linjen skär våra rutnät. Så låt oss titta på ett exempel här först då. Och nu tror vi tar 2x plus 6y är lika med 5. Okej. Okay. Och så ska vi söka heltal x och y som uppfyller den ekvationen. Så då kollar vi här. Så om x och y är heltal. Jag ska göra en liten avdelare här bara. Om x och y är heltal. Och så tittar vi på vänster led. Då står det att i vänster led så står det 2 gånger ett heltal plus 6 gånger ett heltal. Och vi har att, vi kan skriva ett extra steg här, plus 2 gånger 3 gånger y. Alltså 6 är ju lika med 2 gånger 3. Och då ser vi att vi har en 2 som faktor i både den här termen och den där termen. Och då kan vi bryta ut den. Det är ju den distributiva räkneregeln. Och då står det x plus 3y. Så vänster led kan alltså skrivas som 2 gånger x plus 3. Om x och y är heltal, då
då är x plus 3y ett heltal. Och då är det vänsterled ett heltal som är delbart med 2. Så det här är vänsterled är ett jämnt tal. Det blir den här tvåan, säger jag. Så vänsterled är ett jämnt tal. Men om vi tittar på högerled. Högerled, ja, det är 5. Det är ett udda tal. Så om x och y, så fort x och y är ett heltal, då är vänsterledet ett jämnt heltal. Och det kan ju aldrig bli lika med det här udda heltalet 5. Ett jämnt tal kan aldrig vara lika med 5. Så det här ger oss att vänsterled är inte lika med högerled om x och y är heltal. Så att ekvationen saknar heltalslösningar. Så den diofantiska ekvationen har inga lösningar. Och det som var problematiskt här, det var just att den här tvåan, så vi har alltså 2 och 6 har en gemensam del. Största gemensamma delen till 6 och 2 är lika med det här talet 2. Och det talet 2, det delar högerled men inte vänsterled, men inte högerled. Och det var det som var problemet här. Så ett krav på en sån här ekvation för lösbarhet, det är att SGD AB ska dela C. Så att om vi har så att största gemensamma delare till AB delar C, då har vi heltalslösningar. Så det är en sån förutsättning. Så det är våran utgångspunkt. Vi ska titta på ett exempel och så ska vi från det exemplet så ska vi försöka få fram en metod för att lösa de här. Det är ju en sak att tala om det finns heltalslösningar, och en annan sak är att verkligen räkna ut dem. Så det är det vi ska se från exemplet, och sen så ska vi dra en slutsats från det exemplet och så, som ger oss en metod, och sen ska vi använda den metoden för att lösa ett lite svårare exempel.